Nästa då, tillämpningar igen, där A. Så vilken omkretsar en kvadrat där arean är 100 kvadratcentimeter? Så vi tar arean är lika med x upphöjt till 2. Så x upphöjt till 2, det är en kvadrat fortfarande med sidan x då. Så har vi 100 kvadratcentimeter. Tar vi roten ur av båda, så har vi x är lika med 10 centimeter. Och då omkretsen måste vara 4 multiplicerat med 10 centimeter. Då har vi 40 centimeter omkretsen. Okej. Nästa. B. Då har vi. Vi gör exakt samma. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 225 kvadratcentimeter. Där vi roten ur av båda. Där vi x är lika med. Jag tror det är 15. 15 gånger 15. Ja, 225 centimeter. Och då omkretsen är lika med 4 multiplicerat med 15 centimeter. Där har vi 60 centimeter. Okej. Okay. Varför blev det kvadratcentimeter blev centimeter? Det är samma sak här. Och kanske den här x upphöjt till 2 och roten ur x, de tar varandra. Det är samma sak med kvadraten där. De tog varandra. Okej. Okay. Jag skulle kunna skriva på det här sättet också. 225 kan man skriva som 15 upphöjt till 2 och sen centimeter upphöjt till 2. Så tar vi roten ur till båda. Så de tar varandra. De där 2 där tar varandra. Så har vi bara 15 centimeter kvar.